Hej och välkomna tillbaka. Vi har ett tema den här veckan som vi har döpt till efter cancern. Därför att det är ju faktiskt så att väldigt många människor idag med de mediciner och behandlingsmetoder som finns överlever. Och en del blir kroniker, det vill säga de är i behov av att ta mediciner. Och andra är botade kan man säga. Men frågan är ändå vad som händer med livet efter att sjukvården säger nu är du färdigbehandlad, hej då. Och vi har en rad gäster som kommer komma under veckan och berätta om det. Och det är inte riktigt som man tror. Katarina Hultling, välkommen hit. Tack. Dig känner man ju igen som journalist. Idag är du också föreläsare. Lotta Grey, som man också känner igen, tror jag väldigt väl. Vimmelredaktör, Vimmelmamman. Precis. Som din blogg, som så många följer, heter. Ni drabbades båda två, som man brukar säga, mitt i livet av det här svåra cancerbeskedet. Lotta, i ditt fall så var det 2008 redan. 2008, precis. Hur gammal var du då? Jag var 49, höll jag på att säga. 39 när jag blev sjuk. För det jag har frågat andra som har varit här är det att det jag kanske själv skulle känna att man kopplar cancer till nu dör jag. Mm. Att det blir väldigt sådär dramatiskt när man får ett sånt besked. Var det så för dig? Nej, för mig tog det lite tid när det här beskedet sjönk in. Jag tänkte väldigt kort i början. Jag tänkte operation, jag tänkte cellgift, jag tänkte inte så mycket längre. Och sen så landar man ju det där och framförallt så börjar resan när man har blivit frisk. Mm. Kan jag tycka. Man går tillbaka till behandlingen så var det upptagen av det som hände runt dig och din person? Man är så fokuserad på behandlingen, att stå ut med behandlingen, att genomlida dem. Så man tror att man skjuter den här processen framför sig att bearbeta vad som kommer att hända sen. Och det finns ju liksom ingen rehab och tanke kring det när man släpps fri så att säga. Och då ska man klara sig själv med sina mentala våndor och ta hand om det. Mitt under behandlingen, du fick tjocktarmscancer som också är en vanlig form av cancer. Så gick du ut ganska direkt när du var under behandling också. I vimlet, i kändisvimlet. Vi har en bild på dig och jag minns det. För parallellt kunde man ju följa vad du skrev på din blogg. Jag tänkte, hur är det möjligt att du orkar? Här står du med Anders Bagge och det här är ju mitt under din behandling, va? Jag hade sådana problem att hitta en aftonväska för att kunna få ner min cellgiftsflaska som man är kopplad till kroppen. Så jag visste inte vad jag skulle hitta för liten så här klatsch att få ner den i. För att du droppade cellgift in i dig hela tiden? Den kommer in i kroppen i två dygn. Den här i den här snygga klänningen? I den här klänningen, ja. Och det där. Men varför gjorde du så? Varför valde du det här sättet? Det där var ju min strategi att kunna hantera sjukdomen. Att få vara kvar i mitt vardagsliv som jag älskar så mycket. Och jag fixade det. Jag mådde inte så där fruktansvärt dåligt som man kan göra. Mm. Så för mig, du menar så fysiskt? Fysiskt, precis. Mm. Så för mig så var det ett sätt att fortsätta att jobba helt enkelt. Och min arbetsgivare på Aller Media har ju varit så fantastisk och låtit mig kunna komma och gå som jag vill. Vilket också har varit väldigt bra för mig att kunna få ha kvar det. Hur reagerar omgivningen? Men jag tror att det kan vara rätt så provocerande att ha en cancersjuk människa på röda mattan för en del. Men också som en påminnelse om att det här kan drabba vem som helst mitt i livet. Så det är lite dubbelt, tror jag. Mm. Du sa att den svåra tiden kom egentligen efteråt. Mm. Vi ska återkomma till det. Jag skulle bara fråga dig, Katarina, om man tar samma process för din del. Att du får det här beskedet. Du har då fått besked att du har bröstcancer. Mm. Och hur gammal då var du? Det var 2011. Mm. Och nu är det 2016. Mm. Och jag är 61, så vad blir det? Du som är bra 56, på matte. 56, va? Ja. Mm. Och då får du det här beskedet. Minns du fortfarande vad du tänkte och kände? Absolut. Jag gick Drottninggatan ner och hade varit på mammografi och träffat en bröstcancerdoktor. Och tårarna strömmade ner för Drottninggatan. Skulle ta tunnelbanan hem. Och jag tänkte bara att nu dör jag. Det var väldigt tråkigt att det skulle sluta så här. Och vad då läkaren sa till dig, då sa de någonting om att det är bra prognos idag? Eller något? Det säger man ju inte, det får man ju inte veta direkt. Nej. Utan de sa ju bara att vi måste ta bort det här är sjukt, vi måste ta bort det. Ja. Och det gjorde de också, jag opererades i slutet på november. Mm. Och sen började mina cellgiftsbehandlingar i början på januari. Mm. Så att, och den perioden var nästan den svåraste under själva sjukdomstiden. Det var just det här när man hade tagit bort det sjuka och sen väntade på vad som skulle bli behandlingen. Mm.
då när de har sina läkarkongresser och de möts och de bestämmer hur farligt är det, vilken behandling ska vi ge och så vidare. Det är en jättetuff period verkligen. Mm. Och du hade barn och det hade ni båda två. Mm. Det kan jag tänka mig också bli någonting som blir en extra dimension. Men jag bestämde mig också för att jag skulle vara helt öppen från början ju. Du gick ut ganska snabbt i Expressen tror jag var. Ja, var det. Och sen var jag med i Skavlan på SVT och så här. Men framförallt så ringde jag runt till min familj och till min son då, Viktor, och till mina vänner och berättade det här. Och i mitt arbete med cancer i efterhand ska jag säga att det är nästan det som folk har svårast för. Mm. Att våga berätta. Mm. Och kanske omgivningen att ta emot, för det väcker väldigt mycket dödsångest. Absolut, och det är väl det som gör att man har svårt att berätta, att man känner det själv, att jag ska inte belasta dig med min sjukdom. Men ni valde båda den strategin och var väldigt öppna. Du drog av dig din peruk och du visade så här ser jag ut och så vidare. När du sa, Lotta, att den svåra tiden började egentligen efteråt. Mm. För du låter som du var så upptagen med många människor runt dig under den här behandlingen. Mm. Sen var det hej då. Nu... Nej, men sen är det ju så att människor sätter ju en tidsbegränsning på när de tycker att du är klar med ditt, ska vara klar med ditt ältande. Det är andra människor som bestämmer att nu får det räcka. Och så funkar det ju inte. Och det är svårt att belasta människor, för de tycker att nej, men nu får du gå vidare, nu får du släppa det här. Och det är, så kan man ju inte säga till någon som har haft cancer, det är helt omöjligt. Det är någonting du bär med dig, du måste förhålla dig till ett liv efter cancern. Mm. För jag tänker att när man har blivit friskförklarad och har fått den fantastiska gåvan att bli frisk, så kan man ju då inte, och man kan liksom inte låta resten av sitt liv förmörkas av oro. Förstår du vad jag menar? Mm. Det blir ett väldigt tråkigt liv att du då inte kan glädjas åt det här. Mm. Så det är en balansgång att inte få panik över att men gud, har jag inte ont i halsen eller varför är jag lite svullen i lymfkörtlarna, vad beror det här på? Mm. Det är en ständig oro när man har haft cancer att det ska komma tillbaka. Mm. Och då är omgivningen hoppas att man ska vara tacksam och nu har du ändå varit med om det här, nu måste du blicka framåt. Ja. Och acceptera inte riktigt, låter det som på dig, att man är kvar i sin oro. Det är svårt att prata om det, tycker jag. För de tycker att men nu får det räcka. Nu borde du gå vidare, du är frisk. Du har ju använt dig av din blogg och du skriver ju hela tiden om allt. Mm. Ser ut som du gör det förmodligen inte, men det ser ut som du skriver. Mm. Du är väldigt öppen. Väldigt öppen, precis. Var det ett sätt? Ja, absolut, det är som en slags terapi. Den är ju en väldigt egoistisk blogg egentligen. Det är en slags reningsprocess för mig, tror jag. Sen att den är läst av många är ju fantastiskt, men... Vad fick du för reaktioner då? Att var det här att du ska vara tacksam, nu är du ändå frisk och sådär? Ja, framförallt när jag blev frisk och fortsatte skriva om cancer så blir det väldigt, nej, men nu får du räcka. Nu det var där reaktionerna kom. Och det går ju inte att släppa det där. Men du gjorde också en intressant sak, tycker jag, att du blev erbjuden, vi ska återkomma till det ni båda är engagerade i och ambassadör för, Rehabcancerfonden, som är betydligt mindre än Cancerfonden, men det är en viktig fond just när det gäller sådana här saker som händer efter cancern. Då sa du att du tyckte inte du skulle ta någon plats på de läger som de erbjuder. Nej. Utan du skulle ge den till någon annan. Ja, men jag vet inte. Jag tänker att jag ändå har liksom klarat av det här och gått vidare. Jag är friskförklarad. Jag har jobbat med genom hela min cellhusbehandling. Jag tänker att det kanske är någon som behöver den bättre. Men jag tänker också att som ambassadör så behöver jag kanske åka dit och vara på plats för att kunna berätta om det också, så att jag måste planera in det. Jag har bjudit in också en psykolog. Vi ska höra lite grann vad hon säger om den reaktionen. För det är kanske också ett sätt att säga till sig själv att jag behöver inte det här. Och så kanske man underskattar sina känslor. Katarina, vad hände med dig då efteråt när du var färdigbehandlad? Ja, men jag tycker det är intressant det som Lotta säger, att jag behöver inte den platsen, jag ska ge den till någon annan. För så var det lite för mig också. Men jag är en stark människa, jag kan tala för mig själv. Jag fick all möjlig rehabilitering under själva vårdperioden. Kurator och sjukgymnastik och akupunktur, gud vet vad. Men även jag, trots detta att jag klarar mig bra i mitt liv, så när sjukvården sa tack och hej och när Försäkringskassan sa vi skriver ut dig, då känner jag, det är då det vanliga livet, det är då när man förväntas komma tillbaka till det vanliga livet. Nu ska allting vara som förut. Mm. Det är då åkte även jag ner i källaren och kände att men vänta nu lite här, det är ingen som ser till mig nu. Så. Mm. Kan du mer beskriva det där, åka ner i källaren? Vad var det mer för känslor? Nej, men det är ju den här oron. Cancer Rehabfonden då, som vi båda är ambassadörer för, de har ju ett säg som säger att
Har man en gång haft cancer, var man än har haft cancer, så hamnar den i huvudet till slut. Mm. Och så är det verkligen. Det går inte en dag utan att jag tänker på cancer. Och så fort man får ont någon annanstans så tänker man att det är metastaser. Mm. Och det här måste man ju psykologiskt lära sig att leva med. Mm. Och det är ganska tufft. Hur hanterar man med sina barn, tänker jag? För att man vill ju inte heller sprida en oro för barn. Det är ju barns stora ångest, det är att mamma eller pappa ska dö. Ja, min son hade ju flyttat hemifrån och levde ju sitt eget liv redan då. Men att han var ju engagerad i det att vi pratade mycket med varandra. Och han kunde ställa frågor, hur mår du mamma och hur går det och sådär. Jag tänker att man inte vill spilla över den här oron på barnen när man är frisk, så att säga. Jag säger nog att mamma är frisk just nu. Men jag har aldrig sagt att jag aldrig mer kommer att bli sjuk. För att om du blir sjuk igen så är det ett sånt otroligt svek. Mm. Så jag har den där dörren lite öppen. Mm. Jag är frisk just nu. Vågar din son prata med dig om det här också? För det kan ju vara så att han vill inte göra dig orolig, ledsen. Eller, det är också sådana svåra frågor. Ja, nej, men han är 10 år nu. Så att han kommer inte ihåg. Jag brukar fråga honom. Kommer ihåg när han var 2,5 år? Han var så himla liten. Ja. Så att och jag har varit frisk så många år nu, så att säga. Så att han kommer inte ihåg så mycket av den perioden. För jag tänker att det är ju inte bara en sjukdom som drabbar den som får cancer, utan det är verkligen en familj och de som är nära runt omkring. Du ska veta att det är väldigt många människor som är lite äldre också som får cancer. Mm. Och jag tänker, de flesta ska man säga. Ja, de flesta är de. Och många människor lever ju med detta, men det är många ensamma människor, alltså där man inte har någon partner och där barnen har flyttat hemifrån och har sina egna familjer. Och jag har ju ändå varit på en sån här rehabiliteringsvistelse via genom Cancerrehabfonden och träffat många ensamma kvinnor där som, alltså det är liksom lyckan i livet för dem att få någon att prata med, att få nya kontakter, att skapa nya relationer och sådär. Och apropå att inte prata om och inte säga, så var det så fantastiskt även för mig att komma dit, för det var så här: hej Katarina Hultling, bröstcancer, ja, hej Greta Persson, magtarm, så, alltså förstår du, det är noll startsträcka. Och det är ju, noll. Och då får man älta ihop. Älta hur mycket som helst vid sidan av andra. Jag tänker mig att det ibland ska komma ut ur det där så man inte blir sin cancer. Nej, men det är bland annat det man får hjälp med då när man kommer på en sån här rehabvistelse. Eftersom det är legitimerad personal som tar hand om dig. Man kommer som i en bubbla där man liksom bara umgås med de här människorna. Och folk ser dig och frågar dig vilka behov har du och vad kan vi hjälpa dig med. Och då kan man ju undra, vad behövde jag hjälp med? Jo, men jag hade väldigt tydligt. Jag ville ha tid för mig själv. Jag ville ha tid och jag ville träffa en dietist, lära mig hur jag skulle äta bättre. Jag ville träffa en sjukgymnast för att se om jag kunde få ett bra träningsprogram. Och jag ville höra de här föreläsningarna av professionell personal. De handlar om sorg och trötthet och... Kan vi säga att vi lägger ut, säger vi till dem som tittar på det här och vill veta mer, en länk till Cancerrehabfonden. Dessutom, ni som sitter och tittar, var med på vår Facebook-sida och berätta om era erfarenheter. Vad gjorde du då som inte åkte på det här? Du ville ju lämna din plats, som låter väldigt generöst. Men, ja, nej, men vad gjorde du med alla de här känslorna? Jag tror att jag jobbade och skrev och var mamma. Och bara behöll mitt vardagsliv, precis som det var. Och det var en sån seger för mig. Mm. Så det var min väg. Alla har ju sitt eget sätt att hantera det här. Mm. Men, och det är klart att till slut så kommer det i kappen. Det är inte så att det går inte en dag utan att cancern är där. Det är som en sten i skon, brukar jag säga, som skaver och skaver. Och är det så den där tanken som dyker upp? Är det just om det är någonting du... Nej, men jag tänker att jag fortfarande inte kommer att överleva. Det är din tanke fortfarande? Så är det. Det här är bara en fristad. Det ser bra ut just nu, men vid nästa kontroll så har det kommit tillbaka. Mm. Det är så jag tänker hela tiden. Så hur är det inför de där kontrollerna? Är det en gång om året? Eller är det... Nu har det glesat ut. Mm. Men jag skulle ju röntga mig helst varje vecka om det gick, men det går inte. Men det är mycket oro och mycket ångest. Jag tänker, vad är det som gör att jag har haft sån otrolig tur? Jag hade en avancerad cancer med spridning till levern. Vad var det som gjorde att just jag överlevde? Mm. Vad var tanken med det? Och ibland när jag tänker mig att jag är så här stor, tänker att det var min gåva att skriva, för att få andra människor att kunna, att jag uttrycker mig genom i mina kanaler. Och att det var det som var tanken. För jag tänker, det måste finnas någon, vad var meningen att jag skulle finnas kvar? Mm. För att det var... när man får alla de här tankarna att det är något fysiskt fel och att det faktiskt är cancern har kommit tillbaka, tror man, om man får ont i halsen eller vad ni beskriver. Då undrar jag bara, är det så att man kan ringa sjukvården?
och säga jag behöver prata med någon? Eller är det så att det är stängt då när man är färdigbehandlad? I mitt fall med bröstcancer och den bröstcancer jag hade, man ska ju aldrig jämföra cancer riktigt, men med den bröstcancer jag hade så äter jag ju medicin under 5 år. Nu har jag 1,5 år kvar. Mm. Och under den tiden så har jag lite liksom snabbare lina in till sjukhuset. Men om 1,5 år då kommer de att säga att nu lämnar vi dig Katarina. Mm. Och får jag då cancer igen, vilket jag också tror, som precis som Lotta, så kommer det att vara liksom ett nytt fall. Mm. Kärleken då? Har du börjat om? Du menar med börjat... Med ny kärlek? Nej, nej, inte än. Hur tänker man då? För man har ju också kunnat följa dig att du har gått igenom en tuff skilsmässa och så vidare. Hur tänker man då när man tror att man inte ska överleva? Vågar man igen? Ja, du tänker kärleksmässigt? Ja, ja det tror jag. Nästan mer än förut. Fast man är väldigt noga med att det ska vara... ska funka den här gången. Mm. För jag tänker, tänk om man dör. Då måste det ju vara en riktig kärlek nu. Och så ska man ju tänka alltid i och för sig. Men det tror jag. Jag kommer bara vara väldigt noggrann. Att det är rätt den här gången faktiskt. För det kan man ju tänka sig att man liksom avskärmar sig från stora känslor. För man vågar inte när det är så att man har det där hotet över sig. Hur gjorde du i din relation? Nej, men jag hade ju en trygg och bra och stark relation som hade varit i 15 år. Mm. Så att jag kände mig väldigt liksom supportad hemifrån av min sambo. Mm. Och en stark och trygg axel att luta huvudet mot och gråta och prata med. Och för det är många som vittnar om, anhöriga, att fokus ligger ju på den som är sjuk. Mm. Och mina känslor som anhöriga blir då, det får jag hålla tillbaka. Mm. Men jag tänker att jag tror ju på öppenheten och jag tror ju att konsten är att våga prata med varandra och våga prata med andra. Och den andra får ta plats också. Absolut. Hörrni, vi ska prata mer och framförallt så har jag bjudit in en psykolog som har mött många och som jobbar också med Cancer Rehabfonden. Lyssna på hennes råd till de som drabbas, vad som händer efter cancer.